lördag kväll. Du är på lokal. Jag svarar till dig ett tag. Kanske har du svarat in mig ett tag. Och någon som sprang ut lämnar ditt hjärta i kross. Och nu Raff och redo för mig, så är jag redo för dig. Mr. Chevalon, pack till Johnny. Några vill ha en K-högsbo. Sen finns det en romer som står och smackar med kyrktorgets Romeo. Men runt här du kanske inte kan få den du vill få. Men om du Raff och redo för mig, så är jag redo för dig. Vägen fram är inte rak, det är lätt att köra omkull. Men jag vill att du ska veta, jag kör den när som helst för din skull. Kanske dina andra snubbar kunde inte klara ett test. Men om du Raff redo för mig, så är jag redo för dig. Ja, du vet Jossan, det borde ha varit här och där. Men nu har alla gått hem och vi står ensamma här. Så det är bara att säga ja. Om du Raff och redo för mig, så är jag redo för dig. Om du Raff och redo för mig, så är jag redo för dig. Redo för mig, så är jag redo för dig.